Det är så här att vi har ett dilemma. Vår låt Lay Your Love On Me vill väldigt gärna komma till Belgrad. Låten skriker Belgrad, Belgrad, Belgrad. Vårt problem är att vi är lite ambivalenta själva. Och vi inser att vi har ett stort problem på vägen, och det är att överhuvudtaget ta oss till Globen. Mm-hmm. Och det här tänkte vi lösa genom att vi tänkte ge svenska folket, och först och främst Linköping då, en fantastisk framträdande med galna utstyrslar, massa saker som händer på scen och massa energi. Jag vet inte, jag tänkte vi skulle köra något mer lågmält. Jag är mer inspirerad av bulgarisk knarkajazz just nu, någonting annat. Så jag tänkte vi skulle hålla oss till det. Men i vilket fall som helst, låten vill i alla fall till Belgrad. Det kan man ju alltid ha i bakhuvudet när man hör den. Och Sverige har ju provat nu både med Skaraslager och med Folkparks Boogie Woogie. Det har inte funkat särskilt bra. Så att då kanske man skulle titta på något annat, liksom, någon annan genre. Och då står i alla fall vi för någonting annat, eftersom vi gör internationell popmusik i BBO. Vår starka sida med Melodifestivalen är att jag är så snygg. Och att Martin kompenserar sin brist på skönhet med istället en fantastisk karisma. Ja, jag håller bara med. Jag kan inte säga någonting annat. Alexander är ju fantastiskt snygg. Och sen ska vi lägga till att det blir en divernas kamp i Melodifestivalen i år. Och där har vi det starkaste kort av alla. För den största divan av alla Melodifestivalen, hon står bakom en synt. BVO's loge måste vara full av delikatesser. Vi äter enbart delikatesser, ingenting annat än delikatesser. Absolut ingen smågodis, potatischips eller sånt skit överhuvudtaget. Enbart delikatesser och ren vodka. Ja, mitt motto skulle väl kanske vara se natten. Och mitt motto är allt vitt mjöl i världen är inte vetemjöl. Jag skulle hälsa alla de som tittar på oss att titta inte för mycket på mig. Jag vet att jag har en fantastisk utstrålning och karisma. Men jag har en ganska trevlig, vacker sångare här också som kan blåsa i med sin pipa. Så att ge Martin chansen och ge honom lite uppmärksamhet. Det skulle du inte ha någonting emot, eller hur? Nej, och som sagt, det ögongodiset i bandet är ju tveklöst Alexander Bard. Och försök att slita er blick från denna sexhunk. Det är väldigt svårt, jag vet det. Men tänk BVO, tänk låt och... Tänk Belgrad.